The Jinx. Hallå, hallå! The Jinx och välkomna till Project Ozone. Right. Ah, yeah! Hallå, hallå! Hörrni, idag så ska vi ta oss an en eller två withers i alla fall. Jag behöver ha stjärnor. Stjärnor är det jag sökte efter bäst just nu. Det är det. Vi ska dra igång direkt. Eller vänta lite. Vänta lite. Vi behöver ha lite lappis. Lite sådan. Det borde... Jag tror att vi kan lägga på den här. Så tror jag vi kan lägga lite sån här. Då får vi lite lack på den här. Så. Modifiers, vad har vi? Kan vi lägga dit lite såna här också? Rup. Inte. Vad har vi på det? Vi har looting... Ah! Looting 3! Och vi har lack 3. Det vill säga looting 3 och vi har beheading. Perfekt! Det är precis det jag vill ha. Precis det jag vill ha. Tack! Vi ska ha en liten sån här. Vi behöver ha stjärnor, men nackdelen är, jag har dödat på Willis här nu och de blir jobbigare och jobbigare ju mer man slåss med dem. De plutar fram gas och de plutar fram vad heter de där gula blazesen. För någonting jag vill ha, det är, om vi går in på wither, så finns det en sån här withering soul. Jag skulle vilja ha en sån till. Och därför la vi lack på den. Så, där. Åh, oh, där kom de. Ja, au. Oh, bam. Kom hit då, döda den då. Så. Boom, så. Jäklar vad han låter. Den då. Kom igen då. Där. Bam. Crit. Boom. Där fick jag stryk. Frågan är, fick vi något kul? Vi fick, hur många stjärnor tror vi får? Vi fick en. Perfekt. Sist jag dödade draken så fick jag 6 stjärnor. Många tog vi? 10! Det är helt sjukt vad stjärnor vi får. Men vi ska ha oh, vi ska ha en till. Och den här kan vara så att den plockar fram en ghast helt enkelt. Boom. Så. Så. Bam. Där. Nej. Ah, jag hinner fasen inte. Där. Smack. Så. Och där. Och så kör vi crit. Kom igen här du. Hur många stjärnor tror du vi får? Oh, vindus. Nej. Holy moly. Och en till. Oh. Jag håller på att dö. Hur många stjärnor? Vi hade 10 stjärnor innan. Hur många stjärnor har vi nu? 16. Det är helt sjukt. På 2 stycken withers så drog vi i oss. Eller så fick vi 16 stjärnor. Men det är jättebra att vi får stjärnor, för jag tänkte att vi ska försöka fixa stjärnor på ett annat sätt. För det måste ju finnas ett... Oj. Holy moly! Det där måste vi fixa direkt. Så där. Boom. Drawer. Compacting drawer. Scheisse bitte. Vi gör så. Nej. Den. Så. Vad har vi? Har vi någonting här nu? De ska ju in där i alla fall. Så. De här skulle vi kunna... Oj! Varför är du sån för? Det är så hur mycket som helst som ramlar över bord här nu ju.
Skitsamma. Den får vara där. Den får vara där. Shit alltså. Kan jag på något sätt... Wow. Kan jag stå här och plutta in allting? Kan jag göra det? Inte så. Det går ju inte. Shit. Vi måste ju in med mer sån här då, va? vi ska se. Void upgrade, void upgrade, void upgrade. Void upgrade. Shit. Pomfrit. så, här kan slå på framsidan i alla fall. Där har vi mer. Den får vi... Inte dem. Inte dem. De här behöver jag ha. Nej. Vi gör... De var ju där innan. Där var de. Så. Mm-hmm. Så. Tackar. Jag blir helt... Helt svettig här nu. Guld har vi ingenstans. vilket missöde. Vilket missöde. Vilket missöde. Mm-hmm. Vi sätter den... Vi sätter gulden där då så länge. Och så gör vi så. Jag så trodde det här mycket grejer ju. Men det hade jag inte mycket längre. Det är gott ändå. Men det känns vi fått in det mesta i alla fall. Och det är bra. Så, då de borta. Där har vi jättemycket. Där har vi jättemycket. Så, om jag kan få komma ner här. Där. Det är ju grymt mycket. Men vi måste få bort det nu innan. Annars börjar det lagga som fasen. Shit. Där. Jo, som sagt. Det måste finnas ett annat sätt att få stjärnor på. Jag tänker om vi kan odla stjärnor. Det hade ju varit det optimala. Men vet inte vad som krävs. Jag vet inte vad som krävs för att det ska fungera, va? Då ska vi se. Vi har någon som behöver vara till... Behöver vi voida någon? Den är voidad. Guldet, den kanske. Hur många har vi den? 2000. Det kan gå. Det kan gå. Då ska vi se. Star. Vi har 24 stjärnor. De där. Behöver vi ha dem? Nej. Där. Jag får fixa upp det. Då ska vi se. Finns det något sätt? De här. Vad är det här? Ooh. Så den kan vi... Just det. Den kan vi inte göra. Stjärna. Är det här? När det står shard. Var får vi sharden ifrån? 9 sådana blir... Ooh. En sån. 3 sådana blir en stjärna. Är det här... Oh, det är en essence. Mm. Det här kan vara någonting. Det här kan vara någonting. En tier 6. Holy moly, kan vi göra det? Vi behöver ha... Vi behöver ha 4 till den i alla fall. Då är frågan, kan vi göra den? En sån. Kommer vi åt... Har vi en seed? Ge mig en seed. Där, tack. Och sen ska det vara en shard, va? De här. Då får vi... nej, det är ju runt en sån. Då är det ju en essence vi ska ha. Essence! Boom, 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 boom. Nähä. Just det. Vi gör så här. Vi gör så här. Vi börjar om. Star. Boom. Dang. Dang. Ding. Den ska vi ha. Hur mycket kan vi göra av den här? Vänta lite förresten. Har vi inte... Star. Har jag inte fått massor med sådana röda? De här. 1, 2, 3. Vi är ju nästan där ju. Vi är nästan där. Vi behöver göra 2 röda till. Och då är det ju... kan vi göra dem? R.
Så jag tror att vi måste gå en vägen tillbaka hit. 2, 3, 4 gör vi. Så vi tar bort de här. Så gör vi så och sen gör vi donk, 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 donk. Då blir det orangea var de där. Och då får vi 64 orangea. Och sen pluttar vi de här så får vi 16 blåa. Bort med dig. Och sen gör vi så här så får vi 4 röda. Hur många var det vi behövde ha? Så. Där, perfekt. Då ska vi se. Har vi så vi kan göra en... vi behöver ha den i mitten med. Och då är frågan, hur får vi den? Vi har ingen... vi har inga såna... craft... vad har vi för seed? Crafting... snälla. Tack, där. Crafting... seed. Här ska vi se. Vi har bara... den ju. Så då gör vi samma sak igen. Essence. Så. Och sen var det ju den i mitten ju. Vad heter en sån? vi går in i Star igen. Där. Där. Boom, shakalak. Vi behöver ha... vi behöver göra såna här. Så det är Infusion Crystal. Infusion crystal. Boom, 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 boom. Där. Sen var det de här. Vi behöver bara ha 4 lila. Det är allt vi behöver ha. Så. Där. Så. Där. Då får vi 6 av dem. Vänta lite nu. Åh, hur mycket är det? En seed. En seed. Star. Det här är ju jättejobbigt faktiskt. Så vi måste gå tillbaka hit ju. Och då måste vi göra orangea. Och då har vi in Fusion, den här. 1, 2, 3, 4. Så. 1, 2, 3, 4. Hur många behöver vi ha? 12 är det, va? Så. Då får vi 3 där. Och då borde vi ha en seed på de här. Vilket vi borde gjort upp innan. Eller kan vi göra så? Nej, vi måste ha den andra sidan där ju. Essence. Vi har 9 essence kvar. Och tjena mitt bena. Kan vi tillverka sådana på något sätt? Vi behöver ha dem för att få den sidan ju. Ja, oh, okej. Okay. Vad fick vi för quest där nu då? Sidan. Någon här. Kändes det som vi låste upp den. Ta längst ner igen. Så, och den har vi ju fått. Vad är det för task? 16 på den. Vad får vi? Vi får ju samma sak hela tiden ju. Undrar vad de här kan ha tagit vägen. För jag hade mycket, mycket mer. Jag hade ju mycket, mycket mer. Det ligger inte här. Ja, fasen. Jag får helt enkelt fixa ordning lite mer såna på något sätt. Eller vänta lite nu, vi ska se. Kan vi använda de här till att få gröna av de här? Det kan vi inte. Så hörni, tillbaka. Den kära Birken lånade ut ett par stackar till henne. Så nu ska vi kunna fixa detta. Då ska vi se. Vi behöver ha
4 stycken såna här. Och sen infusion. Givetvis så kommer han ju få återbetalning. Så det bara visslar om att på detta. Så, då har vi... Nej, hur gör vi den? Siden. Oh, det är runt om. Holy macaroni. Vi lägger den där. Så. Hur många behöver du ha? Du behöver ha 16 stycken till, va? Jag tror det. Så, boom. Siden där. Nej, nu blir det för många. Vänta lite nu. Tänker jag helt fel heller? Star. Nu känns det som... För att få den... Den. Vänta lite nu. Det kanske är så här. Det här är ju en tier 1. Drar vi runt den så får vi en tier 2. Bra. Och av den så måste vi göra, vad kommer efter den? Då är det ju den. Och då måste vi ha 3 sådana. Där. Tack. Och sen gör vi så. Då har vi 16. Okej. Det kan vi leva med. Bra. Sen gör vi så. Vi tar sidan där. Då får vi tier 3. Är det så här vi ska göra? Det känns... Det känns jättekonstigt. Star seed. Den här. Tier 2. Och då fick vi en tier 3 crafting seed. Vänta lite nu. Nu är vi helt ute och cyklar här nu. Vi har en tier 1 crafting seed. Kan jag göra en sån här? Nej. Men om jag ska göra testa nu. Vi har en 3. Då ska vi göra en sån här. Vi har en. 2. 3. 4. Då är frågan. Kan jag göra en... Nej. Inte på den. Infernium seed. Då är det här andra seed, Ståle? Har vi inga seed? Vi har ingen seed. Har vi... bone meal. Bone meal. Där. Ge mig en seed. Ge mig en seed. Ingen seed. Ingen seed. Där har vi en seed. Bra. Vi börjar på början helt enkelt. Vi tar en seed där i. Då får vi en base crafting seed. Och det är en crafting seed. Så. Sen tar vi Infernium. Den här. Boom, boom, boom. Tier 1 crafting seed. Infernium seed. Okej. Okay. Den i sin tur. Ska vi ha... Jag gör 8 stycken redan. Vilket innebär att... Så. Där har vi T2 crafting seed. Perfekt. Sen efter den så kommer den... Inte den röda. Men orangea. Så då gör vi... En. Så. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det borde bli rätt, va? Då har vi 2 stycken där. Och då kan vi ta vår... Vad tog vår seed väg nu? Crafting. Den har vi där. Så då kör vi så.
Då får vi den. Och sen ska vi ha de här blåa, va? Det är de här. Nej. R. Vi behöver göra en sån också. Så. Nu hör ni. Nu har jag det. Nu när vi. Seed. Nej. Star. Star. Har vi den. Det. Vad börjar vi? Vi börjar med den här. Kan vi inte göra. Vi kan inte göra någonting. Vi börjar med en sån. 2, 3, 4. Så. Och sen gör vi så. Och då ska vi ha 64 sådana. Det blir alldeles utmärkt. Den. 16. Vi ska ha blå av. Fick jag bara en sån? Ja, vänta. Vänta lite. Jag kastar aldrig in dem här. Så. Då har vi 16 stycken. Är det en quest? Yes. Och då tar vi den här sidan. Gör så. Då får vi en den blåa. Sen tar vi den blå sidan. Lägger de röda där. Får en röd. Nu. Nu. Är vi nära. Star. Då har vi den. Den. Och den här. De. Vi behöver göra röda såna här. En. Och då är det blåa. De här vi ska göra. Hur många är det egentligen? S. Nu. En. En, två, tre. Tog den slut i mitten här nu då? Eller? Det kan inte ha tagit slut. Vi gör så då. Vi har ju den i inventoriet ju. Så. Då har vi där 11. Snälla, vad är detta för törp? De tog slut. Så. De tog inte slut väl. Säg att de inte tog slut. 34 sådana. Jag behöver göra 4 stycken. Blåa. En till. Vi gör allt vi kan. 8. Det här blir ju bara 2 röda. Vi har ju för sig. Det kan nog gå. Kanske inte. Vi har 2. Vi har Infernium 1. Vänta lite. Oh. Seed. Kolla här nu. Den. Boom, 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 boom. Där. Men vi har 2. Star. Är. Den. Är 2 stycken sådana här. Iväg. Och vi har. En essence. Vi har 3. Vi har dem. Får vi några roliga i questen här då? Kan vi få något så här jättebra i de här? Annars får jag låna ännu mer. Jag vet inte vad vi ska ge honom. Så, jag tror jag hade någon mer quest jag kan låsa upp här. Här är Draconium Evolutions. Jag måste göra en sån här Draconium. Då har jag låst upp den i alla fall. Draconian Tablet. Hur är den? Draconian Tablet. Tableten. Har vi inte den här? Tablet. Bara söka så då. Den kan vi göra. Så, perfekt. Då kan vi... Ah, titta här! Då har vi ännu mer. Claim. Claim. Så.
Där. Nu har vi ett par såna här lootboxes. Okej. Okay. Basic capacitors. Den har vi haft innan. Den fick vi nyss. Den. Flask of någonting skit. Nature Core har vi redan. Aerith Gorge. Är inte den quest för den? Ah, är inte det? Nej. Så där ja. Då är vi klara att göra den här. Jag har craftat upp allting på dem där. Så vi har vår Starseed. Wow. Vi har kommit ända hit för att få Starseeden. Bra. Vad vi nu behövde ha, det var ju den här. Netherstar Cruxen. Så det är två stjärnor. Nej, fyra röda. Har vi fyra röda? Jag tror vi har det. Withering Soul. De där har vi. Block of Diamond. Det har vi. Så vi borde kunna ha den. Perfekt. Den ska vi plantera under. Men vi behöver även ha en sån här. Vad är de heter? Farming Station. Den. Den ska inte heller vara några problem att göra, nej. Sen behöver vi ha lite konduiter. Och då använder vi ju dem, eller va? Är de gröna vi använder? Bra, det är det. Då ska vi se. Då ska vi se. Vi ska ha en chest. Har vi en diamond chest? Vi har så. Och sen en sån. Tack så mycket. Sen går vi bort hit bort. Där vi har våra kissar här. Ni som tycker om katter, titta bort. Jag vet inte hur många katter jag har här egentligen. Men jag har haft en hel del faktiskt. Det är många som har kommit hit. Nu ska vi se. Vi ska åka under så vi hade en bra. Den är satt så. Perfekt. Tack. Då ska vi se. De kan vi ta bort. Det är ett hål till. Så. Det börjar bli mörkt nu. Perfekt. Grejen var ju att vi skulle ju bara odla de sakerna. Det har tagit jättelång tid. Har vi någon dirt här i förresten? Jag kan inte skriva R ibland. Dirt. Det har vi. Bra. Har vi någon ho? Ho. Nej. Ho. Ja. Den blir alldeles utmärkt. De där kan vi ploppa in. Den kan vi ploppa in. Den ska vi ha. Den kan vi ploppa in. Perfekt. De kan vi ploppa in. Den här. Growth. Works in 9x9 farm. Checks up to 5 blocks. Up and down can be used as water. Perfekt. Den här använder vi som vattenkälla. Bra. Så det vi ska göra nu. Det är att vi plockar bort allt här. Sätter för den. Den. Sen har vi mitten. Hej där. Så. Vi har mitten här. Den här. Så där är ju, där ska farming stationen vara. Boink. Vi kör en sån på den. Där. Och sen kunde den här. Den här. Ska vi sätta dem så här kanske? Det var inte så vi skulle ha. Herregud, vad har jag gjort nu? Vi gör så här. Så. Den där får inte försvinna. Så. Kom det. Som ni katten där. Wow. Inte dö med den här nu. Vad vi gör nu är att vi sätter den så. Kom igen. Där. Tack. Boom. Så. Sen sätter vi den under. Sen sätter vi en dirt där. För den behövde ha en sån. Eller plantera. Växer den på den? Eller växer den på den här? Vi kollar. Nej, den ska ha en farmland emellan. Bra. Så den ska ju vara där. Och sen. Vi skulle kunna sätta den här. Så skulle vi kunna sätta en där och en annan här. Så vi sätter den där. Den är ju som en vattenkälla. Så, perfekt. Och boom. Där. Den här däremot, den ska ju ha en liten strömmis. Så det är ju här då ju.
Vi måste ha ström till den här. Så du får gå ner på den här sidan. Jag vet inte vad som händer där. Men ström ska vi ha. Där. Jag tror att den ska ju dit bort. Så vi borde ha massor med såna här. De borde räcka, det är det jag försöker säga. Vi gör så. Då går vi här. Så vi följer den här helt enkelt. Sen borde vi kunna gå ner bort här. Jag vet inte hur mycket den här farming station kommer dra. Men här borde vi kunna plocka ström till den i alla fall. Så. Så där har ju den ström, va? Nice. Sen sätter vi en sån på där. Så. Då borde den där i alla fall kunna farma upp. Titta. Det händer grejer. Det händer grejer. Då ska vi se. Har vi någon... heter den för den här? Vi måste ju se om det här funkar. Boom. Jag kan inte fertilisa den. Men hade vi inte med sådana här... vad hette den där? Jag kommer tusen inte ihåg vad den hette. Growth Crystal heter den ju. Jag tror vi ska ha med såna. Growth, en stycket. Vad kostar det att göra en sån? Vi kan inte göra en sån. Growth, den har vi där. Vänta lite, R kan vi ta på den istället. Dem kanske vi kan göra. R. Inga alls. Vi har en i alla fall. Och den borde ju kunna göra att vi får upp ännu mer av den här. Så jag sätter den där. Och sen talar vi om för den här att uppåt. Så kör vi upp. Så har vi någonting i den där. Vänta lite. Måste vi inte ha en sån där också? En ho. Där. Så. När den hoppar ut där. Så. Varför funkar inte den för? Är det för att det är en stjärna tror? Det måste det ju vara. Det måste vara det. Så. Men jag tror det där ska funka i alla fall. Har vi några mer quest nu att öppna? Vi går igenom här lite snabbt. Inga där. Nej men snälla du. Kan inte trycka rätt någon gång. Tusans gubbar. Där, den kan vi gå igenom på. Den här resan där skulle vi kunna gå igenom också. Den här ska vi kunna börja. Och jag vill ha en sån. Digital miners. Nej. Jag tror vi är klara. Hur går det för den? Vad står det på den där? Det står någonting på den. Ingenting där inne. Jag kan... No seeds. Nej, det är lugnt. Det är lugnt. Så. Då kör vi. Pull. Push, pull, pull. Pull bara. Då ska jag trycka upp saker som den harvestar. Jag skulle faktiskt kunna smacka in redstone som vi körde där innan. Men det där funkar skitbra i alla fall. Hörrni. Gillar ni avsnittet idag så glöm inte att trycka en tumme upp. Glöm inte att kommentera, prenumerera och kika in Discorden. Längst den finns i beskrivningen. Så ses vi i nästa avsnitt. Ni får det bra. Hej då!